Välkomna tillbaka till eftermiddagspasset här. Och vår första talare är Anna Gullstrand från Fröjd Interactive. Och jag lämnar över ordet. Tack! Hej! Vi är här för att vi älskar WordPress, eller hur? Ja! Alltså det är fantastiskt med WordPress. 5 minuter, mindre än 5 minuter att installera. 35 000 plugins, massa härliga teman, superbra SEO och alla sådana unique selling points. Och frågan är det här bara bra? Är det bara bra att det finns 35 000 plugins? Nej. Är det jättehärligt att det finns massa teman så att alla kan se ungefär likadana ut? Ja. Jag tänkte att det är det vi ska prata om. Det är, alltså, tro mig, vi på Fröjd, vi älskar WordPress. Vi har gjort jättemycket härliga digitala tjänster och lösningar i WordPress. Men det är inte bara guld och gröna skogar. Och jag tänkte att vi skulle titta lite på det. Bara kort, Anna Gullstrand heter jag. Jag är vd på Fröjd Interactive. Vi är en webbyrå här i Stockholm. Vi är 14 stycken. Vi har exempelvis fått äran att jobba med Sweden.se, Svenska institutet, som Per som kom, även om han är här, där, hej. Per kommer presentera senare idag, som är en av de stora, lite mer komplexa WordPress-lösningar som vi har gjort. Men på Fröjd så är vi plattformsoberoende, så våra programmerare jobbar inte bara med WordPress, vi jobbar även med en hel del med Drupal. Vi jobbar med Episerver, som säkert många här känner till. Och vi har även börjat nosa lite grann på Django CMS. Och vi gillar ju när man går in i ett projekt att man inte tänker att man liksom inte har valt CMS eller teknik innan, utan att man faktiskt kommer in och först reder ut vad det är man ska göra för någonting. Vad är den här, what's the job to be done? Vad är den här sajtens uppgift eller den här lösningens uppgift? Och efter en sån teknisk förstudie, eller konceptfas, eller vad man nu vill kalla det, kärt barn har många namn, då kan man börja titta på vilket ramverk eller vilket CMS som man ska använda för att lösa den här uppgiften då. Och det här har ju också gjort att vi jobbar ju inte bara med CMS, vi jobbar även en hel del med ramverk, till exempel Django och Node, och helt enkelt försöka hitta den tekniken som passar bäst till det uppdraget som vi är i då. Något om det. Vi har gjort jättemycket i WordPress och jag tänkte försöka dela med mig lite grann av de problemen som vi har stött på och lite grann hur vi förhåller oss till det för att vända det till fördelar istället. Första punkten idag är väl en punkt som kanske kan gälla generellt för alla siteprojekt eller digitala lösningar, och det är don't get it if you're not planning to take care of it. Först tänkte jag ha en bebis med på den här bilden. Och så kände jag så här, nej, det är lite väl hårt att säga så här, skaffa inte en bebis om du inte tänker ge en mat och sådana saker. Så de här fågelungarna fick illustrera det här exemplet. Men det är faktiskt en stor utmaning, upplever vi, att väldigt många, oavsett om det är en privat sajt eller ett företag eller en myndighet, att man liksom verkligen tokladdar inför lanseringen. Och liksom budgeten är verkligen så här för att göra sajten eller göra lösningen. Och sen tänker man inte på vad som kommer sen. Och ni vet ju alla som sitter här att sajten måste leva vidare och man måste jobba aktivt och lansera i bara början och allt det där. Men det här är också superviktigt och extra viktigt kanske när det gäller just WordPress. För att vi såg ju för några veckor sedan var det stort på DN. Liksom. Tusentals lösningar med säkerhetshål, och då pekade man precis på WordPress som boven i dramat. Och boven i dramat är ju inte WordPress. Boven i dramat är ju att personer lanserar någonting och sen inte tar hand om det. Inte gör de säkerhetsuppdateringar som man behöver göra för Core. Inte säkerhetsuppdatera sina plugins. Och det är ju det här som är utmaningen med allt som händer. WordPress är ju en plattform som växer organiskt hela tiden. Och tar man inte hand om den, då är det liksom som, ja, ni får mentalt föreställa er den här fågelmamman som inte matar sina barn. Och sen så till slut så ser de så klena ut som puttar ut dem ur vad heter det, boet. Och så landar de på marken och dör. Och lite så är det med många WP-sajter idag. Ingen som har tagit hand om dem. Och jag tror att en av utmaningarna med WordPress är just att det är open source och det är gratis.
För det är så himla härligt med gratis. Gratis är ju gott. Och det som jag skulle vilja skicka med så här, att WordPress är gratis. Ja, det är ju fantastiskt att det är det. Men att det är det ska inte vara anledning till att man väljer WordPress som CMS. För då har man redan gått in i sitt webbprojekt med fel ingångsvärde. Då har man gått in med ett ingångsvärde att jag ska göra något billigt och kostnadseffektivt. Och det ska vara så himla enkelt. Jag ska bara klicka på installera. Och så kommer allt bara fungera. Och så är det verkligen inte. Det är snarare tvärtom. Att ju mer gånger du klickar på installera och ju fler plugins du får ihop på sajten, desto mer komplex blir den och desto rörigare blir det och desto mindre skalbart och desto mindre långsiktigt. Så att being greedy, alltså vara snål, är inte rätt anledning till att välja WordPress. Jag tänkte gå in på lite annan problematik som vi har jobbat med mycket senaste åren, som vi tycker att vi hittat bra lösningar på kanske sista året, men inte tidigare. Och det är att eftersom WordPress från början var en bloggplattform och inte från CMS-världen, så har man heller inte tänkt så himla mycket på stora företag som behöver vara på flera marknader och behöver ha flera olika språk. Och det är faktiskt så att när vi har tittat på sådana förstudier för olika kunder, vilken plattform man ska välja, så har oftast tidigare varit här som WordPress har fallit lite kort. För att både Drupal och Episerver till exempel har liksom inbyggt i core med bra translation-möjligheter och bra möjligheter att spegla sajter och kunna jobba med översättningar och sådana saker. Och i WordPress så finns ju det bra plugins för det. Men det, som vi kommer komma till senare, det är just pluginsen som är lite utmaningen. För vi vet faktiskt inte det pluginet som vi installerar om det kommer hålla långsiktigt och vad som kommer hända med det framöver. För det är ju bortom vår kontroll. Så att en förhoppning framöver är väl liksom på något vis att vi tycker inte vi hittar... Jag vill jättegärna tips på det här om någon har hittat grymma translations-plugin. Vi håller på med några stora projekt just nu där vi tycker vi har hittat en bra möjlighet, men vi tror säkert att det kan finnas bättre. Men det har vi sett som en stor utmaning. En annan utmaning som i och för sig de flesta CMS har, det är just med användarhanteringen. Och vi jobbar en hel del med kunder som har väldigt många olika redaktörer som sitter på olika i Sverige på olika ställen eller utomlands. Och att de här redaktörerna ska jobba med olika avdelningar på sajten och så vidare. Och det finns ju bra rättighetshantering i WordPress från början. Och det finns plugins för att utöka det. Men det är också, vi har också märkt att så fort man börjar mecka och försöka programmera sig runt och skapa liksom de här gruppen människor ska bara kunna kontrollera den här området på sajten eller den här avdelningen och kunna göra ändringar där, men de får absolut inte röra det här och så. Ju mer man börjar så blir det ganska lätt komplicerat och inte, oftast inte någonting som varken eller vi eller våra kunder vill investera pengar i helt enkelt. Att utveckla de funktionerna. Så vårt tips här, det är egentligen att jobba mer med förtroende internt i organisationerna. Så att man, det är helt enkelt möjligt för ganska många att redigera ganska, alltså artiklar som ligger på olika avdelningar och så vidare. Men att man istället är väldigt tydlig internt med vad det är som gäller och vilket ansvar olika personer har. Och så litar man på att människor helt enkelt kan leva upp till det ansvaret. Nu till en av kanske... Ja, en myt om WordPress är väl, om man nu vågar säga det i det här rummet, att det är långsamt. Och det är ju såklart inte bara WordPress som har den utmaningen. Nu är det väldigt många sajter som är väldigt tunga datamässigt. Och då blir ju det här ett större och större problem. Att vi faktiskt får tyngre och tyngre sajter eller som har, vad heter det, mycket bilder och så. Sen blir ju internet snabbare och snabbare också. Så det är väl det som är tur. Men... vi skulle verkligen vilja, eller det här tycker vi är en utmaning, att verkligen titta på prestandan hela tiden och titta på hur fort sajten jobbar. För att vi har märkt att det är ganska lätt, jag vet inte hur många här som jobbar på webbyråer eller liknande. Det är väldigt lätt liksom att prata med kunder om så här, nu ska vi göra de här funktionen eller det här nya som syns för användaren. Men just de här sakerna som ligger på baksidan som handlar om att optimera prestanda. Det är inte lika enkelt att övertala någon att göra någonting åt det. För det syns inte. Men ja, ni har ju säkert sett såna här undersökningar på bounce rate. Liksom hur speed och bounce rate hänger ihop väldigt tätt. Och ja, det är verkligen så här... jag skulle vilja lägga mycket, mycket mer tid på prestanda och den typen av frågor än vad vi gör idag.
Och våra mini-rekommendationer på speed, det är väl de här tre. Först och främst hostingen. Att man inte ska nöja sig med att dela. Mycket ska delas här i livet, men inte servrar. Och verkligen vara noggrann med var man lägger sin lösning någonstans. Och se till att man har dedikerat utrymme och att man kan också, om man ska jobba med någonting skalbart, om det är så att en smålare har väldigt många samtida användare, att se till att man alltid kan justera upp minne och kapacitet. Och att man kan ha sekundmakt över det. Och hitta bra leverantörer som svarar snabbt och där man har bra admin-gränssnitt och paneler där man kan jobba med det här själv. Nummer två, skriv bra kod. Och om man inte själv är programmerare så är det verkligen superviktigt att man kvalitetssäkrar koden. Att man inte bara tar in en frilansare som ser ut att göra snygga, härliga sajter utan att ha kollat hur de faktiskt skriver sin kod. Be någon om hjälp om ni ska ta in någon helt enkelt. För det är skillnaden mellan, vi har så här, för att anställa folk på Fröjd så har vi kodtest och sådana saker. För att verkligen säkra att det inte bara ser bra ut på framsidan utan att den här personen vet vad den håller på med. Så att, skriver ni kod själv, då är det inga konstigheter. Skriv bättre kod. Skriver ni inte kod, se till att ni säkerställer dem som ni jobbar med. Att de gör det. Ju bättre kod, desto bättre prestanda. Och där med skriva kod kommer också problematiken in med plugins. Varenda gång du installerar en plugin så du har din kod som du har skrivit och så installerar du plugins och så får du en massa annan kod som inte du kan påverka som någon annan har skrivit. Och det blir jätteviktigt att kolla hur de plugins du installerar, hur den koden är skriven. Så att den är smart skriven och inte synka ner din sajt. Och sen tredje punkten, att det är klart att vi ska ha plugins, men vi ska välja dem med omsorg. Och det kanske är det viktigaste vi gör, är att välja vilka plugins som vi ska använda i vår lösning. Och det är väl här vi ser en stor utmaning, för att om man inte väljer med omsorg så sitter man efter ett tag med ett lapptäckes liknande sajt eller plockepinn-sajt där det finns en massa beroenden. Och om man börjar röra någonstans så vet man inte riktigt vad som händer. Och det har vi också märkt om vi tagit över lösningar, WordPress-lösningar. Att det finns 1000 olika sätt att lösa saker, 1000 olika plugins man kan installera. Och det blir ganska svårt att hålla koll på saker som prestanda och funktionalitet och skala upp sajten och så. Ju fler man har, så att säga. Däremot så handlar det inte om att inte ha för många. Det är också en sån grej. Ha inte över 80 plugins, för då blir din sajt för långsam. Det är inte det handlar om, utan det handlar om kvaliteten på de plugins som du installerar då. Eller som du ber din webbyrå installera, eller vem som nu gör det. Och för att vi ska kunna jobba med det här då internt på Fröjd, och för att när vi tar åt oss ett uppdrag så har ju vi ett långsiktigt åtagande för våra kunder att den här sajten ska kunna växa organiskt och antagligen klara av besökstoppar och allt möjligt och bli verkligen navet i kundens kommunikation. Och då blir det ju otroligt viktigt att vi väljer just plugins med omsorg, alternativt skriver dem själva om vi inte hittar det vi söker då. Och jag tänkte dela med mig av vår checklista som vi använder. Kanske någon kan få ut någonting av det. Det första vi kollar med ett plugin, det är om det är versionshanterat, pluginet. Och om, helt enkelt om det är stabilt. Och en bra check brukar vara att kolla om det finns på Git. Och finns det på Git så brukar det signalera att programmerarna har ordning och reda och tycker att det finns ett värde i att versionshantera det de gör. Att de bryr sig om sin kod helt enkelt. Och vi använder inga plugins som är alfa eller beta-stadie, utan vi använder bara plugins som har funnits ute på marknaden. Vi tycker våra kunders pengar är lite för värdefulla för att experimentera med nya plugins. Då. Fråga nummer två. Finns det ett levande community runt det här pluginet? Om det har funnits länge och väldigt många engagerade användare så är det också större chans att faktiskt de säkerhetshål eller de buggar som har funnits i pluginet har blivit åtgärdade. Och det är också såklart lättare att hitta svar på frågor ifall det kommer frågor från våra utvecklare. Så finns det nästan alltid någon i ett levande community som kan svara på de här frågorna då.
Och det brukar också vara så att plugins som har ett levande community, då är det också större chans att det har utvecklats liksom tilläggsplugins till det pluginet. Så det brukar också vara en bra garant för att det är någonting smart. Fråga nummer tre, det kopplar vi lite grann till fråga nummer två, men också att kolla, är det här pluginet, används det av några stora aktörer på marknaden? Eller används det bara av liksom lite mindre så här privata blockar? Och det är inte så här hur många installationer som är det viktiga, utan snarare kanske vilka typer av sajter som använder pluginet. Så att det brukar vara liksom en bra sak att kolla upp. Ett ganska vanlig utmaning är med förfrågningar mot databasen. Att kolla att pluginet faktiskt sköter sig, eller vad man ska säga. Och så att det inte tynger ner databasen i onödan. Och det finns ju andra plugins som man kan debugga och sådana saker som man kan installera för att kontrollera huruvida det görs en massa requests mot databasen eller inte. Och om ni inte är programmerare själva, då kan ni bara skicka den här listan vidare till dem ni jobbar med. Så. Samma sak som har med Presendo att göra, som kan vara utmaningen med plugins som pratar med externa, alltså pratar mot andra API-er. Det kan ju vara att de pratar med Facebook eller Twitter eller mer avancerade API-er. Och först och främst så här, kolla att ni har en bra anledning till att ni ska använda det här pluginet. Och sen och främst att kolla att det här pluginet sköter de här requestsarna på ett smart sätt, så att de liksom inte blockar upp för mycket i onödan. Och att det finns någon form av cache-funktionalitet och mellanlagring som gör att det här fungerar. Och att inte helt enkelt, alltså i värsta fall med plugins som gör mycket sånt här, så kan faktiskt det göra att sajten går ner eller inte fungerar. Så det är viktigt. Nummer sex, hur det läser in olika skript och se till att pluginet bara läser in skript på de sidorna där pluginet faktiskt är nödvändigt. Det kan låta som en självklarhet, men det finns en hel del plugins som försöker hämta saker lite här och var i bakgrunden. Och till exempel med JavaScript så är det väldigt viktigt att pluginet bara faktiskt hämtar det på den sidan som det används och inte på massa andra sidor. Och det är väl lite samma sak med den här, att om det är någon pluginet gör någon avancerad liksom kalkyl eller någonting mer komplext som tar processorkraft, så kan det faktiskt också tynga ner sajten och göra att man förlorar minne och sådana saker. Så att ha koll på vad pluginsen gör och se till att sådana här funktioner inte körs hela tiden, vilket vissa plugin, de bara står och kör liksom, och då har ni förlorat jättemycket speed på grund av det. Så kontrollera det. Och sen nummer åtta, som egentligen är kopplat till det vi pratade om från början, att vi tycker inte att det är ett problem att man har mycket plugin på en sajt, utan det är snarare, som vi är inne på, kvaliteten på dem. Klarar de det här testet eller inte? Men också att vi försöker oftast hellre göra så att man har flera plugin, många plugin, men att varje plugin löser en enskild grej. För då är det också mycket enklare om man behöver byta ut något plugin som kanske inte tas hand om längre av den som har skapat det. Och då är det enklare att byta ut ett plugin istället för att man har stora plugin som försöker göra och lösa väldigt många olika saker samtidigt, men kanske göra liksom halvdant så. Så att vi tycker hellre många plugin som gör en enskild sak och gör den jävligt bra än tvärtom då. Och det gör det också enklare när man arbetar på det sättet, så gör det också enklare att bygga ut sajten och göra den mera, alltså få den att växa. Och eftersom vi faktiskt inte vet vad den här sajten ska göra framöver, det vet vi bara i framtiden, så jobba på det sättet som nummer åtta här, gör det enklare för oss att leva vidare med sajterna och se till att de växer på ett skalbart sätt då. Och det som är utmaningen med det här då, att när vi har gått igenom den här listan, då är det liksom inte så många plugin kvar. Såklart, vi kan inte gå igenom 35 000, men ni förstår poängen. Och ganska ofta är det så att vi kommer fram till att det är smartare faktiskt att utveckla någonting själv. För att då har vi full kontroll på att vi gör det enligt den här checklistan. Och vi har också full koll på att det här, så länge Freud Interactive finns och inte går i graven, så kommer också det här pluginet leva vidare. Och då försöker vi också skriva kod på ett sätt så att alla utvecklare på Freud, vi har väldigt mycket standarder och så att alla ska kunna jobba med pluginet och få det att leva vidare. Men
det här är, ja, det är en, alltså, plugin, det är en superutmaning och det är just det som är här. Det finns 35 000 att välja på. Risken att man väljer fel är typ större än chansen att man väljer rätt. Så att, det gäller att vara noggrann med vad man tar in i sitt hem och låter det verka på en sajt. Jag tänkte avsluta med lite kring framtiden och lite grann en möjlighet som vi tycker känns väldigt spännande med WordPress. Och det är att just nu så håller de på i liksom core på WordPress att utveckla ett API som ska ingå i core. Just nu finns det ett, det här API finns som ett plugin som gör att sajten helt enkelt fungerar som ett API och att externa andra lösningar kan hämta data från din lösning. Men det här är ju väldigt spännande för att tänk er då när då de här 60 miljoner WordPress-sajterna helt plötsligt gör en uppgradering och så får alla typ ett API att kunna då öppna upp eller vad man vill göra med det API-et. Det här de har inte sagt när det här kommer ske, antagligen någon gång under 2015, våren 2015 är det sagt. Men det här skapar ju jättemöjligheter att om man inte vill göra hela sin sajt eller hela sin lösning i WordPress så kan man faktiskt jobba med andra ramverk eller annan kod och göra till exempel, du kan ha en, ja, en single page app som är skrivet i något helt annat men som hämtar data från samma CMS då som din vanliga sajt. Du kan bygga en app som hämtar data från din WordPress-lösning och det är ju väldigt bra för företag och organisationer att kan samla allting på ett ställe. Enkelt för redaktörerna att lägga in data men sen så kan ni välja var och också hur och med vilken kod som ni faktiskt hämtar upp den här datan. Och det känns ju jättespännande för det är ju, det känner vi är den största utmaningen med WordPress att så länge man håller sig till det som WordPress är bra på, då är det grymt. Men så fort man börjar röra sig lite mer mot tjänsteutveckling, service design, lite mer komplexa grejer, då börjar det liksom bli lite skakigare. Och det här kommer ju ge en jättemöjlighet att kombinera fördelarna med WordPress som ett liksom content management-system med då fördelarna med också andra. Ja, skriva en app eller skriva i Django eller Node eller något mer ramverk som klarar av lite bättre prestanda. Eller ha bättre prestanda. Så det vill jag skicka med till alla er och tänka på framöver. Hur alla som sitter med WordPress nu när de uppdaterar Core och det blir ett API som faktiskt kommer leva och vara lite mer tryggt än att det har varit ett plugin. Hur ni kan jobba med det API:et och hur ni kan använda er data i andra lösningar eller bjuda på data eller vad som nu komma skall i framtiden. Så att ja. Slutligen, i den här WordPress-älskardagen, jag hoppas jag inte varit för negativ. Men vi tycker helt enkelt att WordPress har varit en bloggplattform. Nu är det ett CMS. Det klarar av att sköta riktigt stora och komplexa sajter med jättemycket innehåll och data och kategorisering och taggning och allt det där som är så fantastiskt. Men det är fortfarande ett CMS. Och går man mer mot tjänster och har liksom hög, ja, till exempel om ni ska bygga Pinterest till exempel, då tror jag inte vi skulle rekommendera att göra det i WordPress. Så att, för ett ändamål, kör på. Men glöm inte bort att göra en teknisk förstudie innan.